handlar om vänskap och förlorad vänskap. Jag tror alla vi känner igen oss i en situation där man har blivit ovän med en nära vän och inte vill något annat än att bli vän med den här personen. Så detta är Who Can I Talk To? Call, being without you.